Välkomna till Kumla TV. Står här med, eller sitter med, Marcus Lillmåset Andersson efter en månad i Kumla. Hur känns det? Jo, men det känns bra. Skönt gäng och härligt go i gruppen. Själv har jag haft lite problem med ryggen, men det börjar kännas bättre nu, så jag hoppas kunna spela imorgon och prestera lite bättre än jag gjort de senaste matcherna. Ja, intressant. Ryggproblemen, du känner dig bra nu. Vad tror du om matchen imorgon då, mot Grästorp? Har du spelat mot dem förut? Jag har faktiskt aldrig mött dem, så det ska bli intressant. De man känner igen, det är väl han CJ Svensson. Han ska vara riktigt duktig. En planerbyggd kopia tror jag riktigt kanske kan vara. Så att, det ska bli kul att möta dem. Vad tror du är viktigt för att vinna imorgon? Nej, det är väl att vi fortsätter med den intensitet som vi haft på träningen den här veckan och på de andra matcherna jag varit med också. Och försöka åka mycket skridskor och sätta press på dem högt upp i plan och vinna pucken tidigt där och sätta press på dem, som sagt. Så det är väl det. Det är det viktiga. Ja, det låter bra. Som det har sett ut här på träningarna så spelar du med en gammal klasspolare, Johan Graff, på andra kanten. Vad säger du om det? Vad tillför Graff? För han tillför väldigt mycket, dels glädje i omklädningsrummet, men också väldigt mycket energi och kämpavilja på plan. Och även en sniper när han väl får chansen, så det blir kul att spela med han. Ja, det låter bra. Vad får vi ett slutresultat imorgon och en första målskytt? 5-1 blir det, och det blir du som hänger första ballen faktiskt. Ja, tackar.